fortsätter med End of the Road nu då. När vi har gått igenom hela Farewell-turnén. Men om det är farväl, har man inte sagt farväl då? Eller kan man göra det igen? Men det var ju det vi konstaterade, att det var till de här 2 andra gubbarna. Ja. Ah. Jag har ju kommit på en grej just när vi satt här. Att, vad heter det? Det kommer många såna här grejer på Facebook. Så här, vad var den sista konserten du såg? Ja, det har vi och sett. Så sitter folk och matar in. Det kan vara så här flera tusen som har skrivit. Ja, det sista var Madison Square Garden 2 december typ. Ja. Men det är väldigt många amerikaner som har skrivit att 2000 var det sista. Oj. Okej. Ja. De lämnade Så de de var grupperna. färdiga redan då? Ja, det var farväl för dem och då var det färdigt. Det var säkert för många europeer också. Ja. Men just de här trådarna, jag brukar läsa dem för det är lite roligt för att man ser ungefär vart de har lämnat någonstans. Vissa lämnar ju redan 77 liksom. Varför då? Nej, jag vet inte. Nej, nu vart det för mycket med Love Gun och grejer här. Jag kan säga så här. Jag var sökt ett jobb idag och då fick jag frågan vad jag tycker om att göra på min fritid. Ja. Och självklart så kunde jag inte låta bli utan jag berättade då att Mark och jag har en liten podd som heter Let Me Know. Som handlar om rock och Kiss. Och kära eventuellt blivande chef, om du tittar och lyssnar. Yes. Hon berättade att hon hade varit på en Kiss-konsert. Och den var fantastisk. Det var i Globen. När? 96, 99? 96. Jaha. Det verkar ju vara en förnuftig chef. Ja, det låter som en väldigt förnuftig chef. En bra kvinna det där. Hon vet vad grejerna ska vara och sånt där. Men, att det är positivt. Men det där med att folk säger adjö, det har de väl gjort i olika årgångar till Kiss. Ja. Folk lämnar, men frågan är där, lämnar de där helt och hållet eller är de där, för de sitter ju och skriver sen på sina olika grupper och sånt här att då lämnar de, men ändå är det fortfarande med och hakar. Och... Jo, de kanske är med i matchen men de har inte sett dem live efter då. Nej. Tror du på det? Men det finns man vet inte. Sätt. Det finns ju olika sätt nu för tiden att följa bandet. Jag menar, du har ju till exempel YouTube med alla de här fina filmerna som Kurt Gooch påstår att han äger rätten till. Som vi kan titta. Men han är i rättegång snart så att det blir slut på det där. Mm. Ja, han ligger nog inte så bra till tror jag. Nej. Ja, men jag tänkte vi kan dra igång med End of the Road. Där började den egentligen och var? Den började, nu ska vi se så jag har rätt information. 2019. Ja. Den startade i Rogers Arena i Vancouver 31 januari 2019. I Vancouver? Där drog det igång. I Kanada? Ja. Jaha. Okay. Och den drog igång där då var den här första biten där. Ja, okej. Ja. Hur länge hann de köra innan de fick stänga ner? Innan pesten kom där. Innan pesten kom. De körde fram till, nu ska vi se. Här. Sista konserten var 10 mars 2020. Sen var det break. De var rätt så ganska sent ute där igen. Och härjade under coviden där. Ja. För sen körde de ju 2 sporadiska konserter. De körde den där i Dubai där på nyårsafton 2020. Och sen så hade de den här filmgrejen, jag kommer ta lite om den sen, 11 juni 2021. Sen drog vi dem igång turnén 18 augusti 21 igen i Mansfield. Ja, då satt den igång. Så den hade ett långt uppehåll ändå. Jag satt bara och tänkte där att de ändå körde ända fram till 10 mars. När var den här stora lockdownen i Sverige där då? Ja, det var vid den tidpunkten. Var det så sent jag såg Simple Minds då på... Det måste väl ha varit ungefär samtidigt som jag såg finalen i Melodifestivalen februari 2020. Ja, just det. Det var lika mycket sådana dårar där. Ja.
Ja, för de var ju kritiserade varför de genomförde den Melodifestivalen. Det var ett jävla hallå om det. Men det var ju ingen fara då. Pesten hade ju inte kommit och tagit oss sen. Vi stängde ner i Sverige också, att vi inte skulle ha konserter och sådana saker. Kommer du ihåg när det var Mello 2020, vilket datum det var? Sista veckorna i februari. Ja, men då är det de höll på fram till 10 mars. Ja, men så då är det en vecka efter. Då är ungefär samtidigt där hela världen låses ner och kaboom där då. Precis. Hur många spelningar hann de göra innan dess? Var det många? 88 stycken. Ja, de hann köra så mycket. 88. Så där. Ja. Det är mycket. För de hann ju med en Europasväng då, men då hoppar de ju över Sverige där ju. Ja, 2019. Då var de väl bara vad var de? Då var de på Sweden. Nej, de var på Sweden Rock 2019. Ja, just det. Sweden Rock och sen Helsingfors där. Ja. Men det var det enda som var i Norden. För 2019 det var ett viktigt år för Kiss där på Sweden Rock. Att då ville de ju visa att 2013 var en tillfällighet. Det ska de ha gjort, vad jag har förstått också, enligt alla. Men jag var aldrig där 2019. Det intresserade mig inte. För att jag åkte inte heller. Det var för dyrt att gå på Sweden Rock. Jag har aldrig varit på festivaler för jag tycker inte det är så lockande. Men innan vi går igenom, jag tänkte bara kolla här. Var det 2017 de började med Click Tracks eller var det på den här turnén de började med Click Tracks? Det vet jag inte. Jag vet bara att 2017 så lät väl Paul bättre. Men det var ingen prat om att det hade någon dumheter. Så där, om det inte kom sent på den turnén. Ja. Anklagelser. 2019 vet jag, då hade han ju gått en mirakelkur. Ja, då var det glasklart. Nej, det var en mirakelkur. Han hade bättre högre makter och allt det här. Och fått rösten förbättrad. Och han fick tillbaks 70-talsrösten på vissa låtar. Jaha. Ja, det ber man inte högre makter så blir det ju bra. Eller tänker du på någonting annat, Roger, som inte vi vet om här nu? Ja, men när var du i Tokyo? 11 december 2019. Ja, det var just det. Jag var ju fan i New York 2019 och i Tokyo 2019, 11 december. Och där är ju strax, det är några månader efter. Ja, Paul lät bra. Ja, han hade gått en mirakelbehandling som sagt. Vi gick igenom det här för ett tag sedan. Nej, det kommer jag inte ihåg. Det är klicktrack. Nej, det kommer jag inte ihåg. Jag har inte hört någonting. Den som är fascinerad av Clicktracks, det finns några poddar där Roger Nilsson är gäst. Han vill förstöra
Paul Stanleys mirakelkur där. Så att det... Men grejen var ju att, vad heter det, vi var ju tillfreds med det där att de hade förespelat musik. Eller... Ja, 2019 var det väl lite så här. De som visste att det var det. Men det fanns ju fortfarande massvis med anhängare som sa nej, Paul har gått en mirakelbehandling. Ja, men vänta nu, när jag tänker efter, det kom ju massa, vad heter det, såna här videosnuttar där det kom ljud fast han stod 3 meter från micken. Och det var så stora diskussioner ute där att nej, det där är felsynkat ljud och det men är det stämmer. Är det inte så också att när man står och spelar in grejer att det tar ju några sekunder för ljudet liksom att fara runt i arenan. Så att, och eftersom ljudet det har du rätt i. Så att det är äkta Paul Stanley-röst. Okej. Man kan stå 5 meter ifrån mikrofonen. Och... Alldeles rätt. För jag har kollat upp det där lite med clicktracks. Ja. Eller rättare sagt, jag har inte kollat upp med clicktracks, men däremot så tänkte jag fråga Bernt då, eftersom han är mellofantast. Ja. Varför körde inte Paul med autotune som de gör i Mello? Det får inte ha autotune i Mello. Det är forbidden. Är det forbidden? Ja, det är forbidden. Det finns jag kan säga så här, det finns några länder som har uttagningar där de tycker att det är okej med autotune. Men jag har inte i huvudet vilka där, men absolut inte Melodifestivalen eller i Eurovision. Så det var nej. Ja, men ändå har jag sett svenska Mello-uttagningar utan autotune. Där de sjunger utan autotune, inte med. Utan. Ja, fast det lät inte så i sändningen. De jämför med sändningen och utan autotune så låter de ju som, ja, det är falskt som attan. Det som finns, körerna är ju förinspelade. Ja. Om du kan förblanda ihop förinspelade körer med, för rösten, alltså sångrösten ska vara live och den får inte vara autotunad. Okej. Så att om det nu... Jag har sett flera Mello från Sverige där de kör utan autotune och det låter inte roligt ibland, kan jag säga. Men då kan vi göra så här. Jag har nämligen hört att ibland så kan Marco, han kan trolla. Så att, nej, jag kan inte trolla. Jo, titta nu ska ni få se här. När jag knäpper med fingrarna så tror jag att då kommer det komma autotunade låtar. Kolla ska ni få. Nej, det kommer inte. Men det här med autotune och clicktracks, alltså de använder det här redan på 80-talet. Vilka? Med förinspel. Nej, alltså det började användas redan på 80-talet här med clicktracks. Ja, det förvånar mig inte ett dugg. Och sen så har det då utvecklats med åren. Men jag tänkte som autotune, varför använder ni inte det om det kan hjälpa honom att korrigera kraxig röst? Ja, men det kanske finns begränsningar vad den kan göra. Alltså, om du lyssnar, så finns det vissa artister som har satt det där i system. Cher till exempel, hon har ju autotune på allt. Och det är inte men då låter det ju så här elektroniskt och det vill ju inte du ha en Paul som låter elektroniskt. Nej. Det kan ju vara som med autotune också, att hans röst är för förstörd så att det går inte. Paul opererade sina stämband 2009 vet jag i alla fall. Och det påstås ju, nu har jag inga 100% källor, men hans röstproblem kan ha påverkats av, vad var de sa, tekniska felaktigheter i sångteknik. Ja, men det förvånar mig inte. Att han sjunger inte, han går inte och sen, vad kallas det för? Pedagog, heter det? Ja, om jag säger så här, att jag fick ett hemligt meddelande från någon om vår grej 2013 när Paul hade problem på Sweden Rock. Då ska han så här, vill bara nämna en kommentar angående uppgift att Paul besökte läkare.
Och det har han gjort i den där stan. Vad var det? Kristianstad eller vad var det för något? Ja, precis. Sölvesborg. Nej, Kristianstad. Kristianstad för mig där. Och då finns det tyvärr patientsekretess så han kan ju inte lämna ut alla uppgifter. Men de här personerna har hört om folk som har jobbat precis där och det här är fortfarande en grej som man pratar om att det kom en stor stjärna dit och det tisslas och tasslas i korridorerna fortfarande om det. På den här vårdcentralen eller? Ja, där han var då, att han var på öron, näsa, halsmottagningen. Ja. Den stora rockstjärnans besök och nu är det så här att Kristianstad, han skrev att Kristianstad kan brista i mycket men öron, näsa, halsläkarna tillhörde honom bland de vassaste i landet. Okej. Så att han var där hos någon och kanske fick någon så här fin spray av något slag i munnen så att slappna av i stämbanden. Men en sångare behöver ju ha bra stämband och det kan ju vara det här att som när det var där som vi pratade om redan att han hade ju en flygtur och flygturer påverkar ju, nu är inte den så lång. Nej, det är väl det värsta för sångare överhuvudtaget. Men från Helsingfors till ner till Norge där, det är inte så lång flygsträcka han behöver flyga. Jag tar det en timme och en kvart eller sånt där kanske. Just det, Ja, så max, det hjälper ju max. till också. Eller hjälper inte till snarare. Nej. Men Han har ju haft ett problem och det problemet, oavsett om han opererade sig som han gjorde då, så var det kanske för att rädda någonting så att det inte blir totalt Wendell Williams röst. Men om han inte har gått till sångpedagog utan har sjungit tekniskt fel, alltså han använder bara stämbanden och inte tar luften från magen, då blir det ju liksom, när han har hållit på liksom sen 73 och stått och skrikit fram till 2009, då kommer stämbanden att lagt av på något men det har han väl själv sagt också, att han har aldrig gått. Nej, det är det jag menar. Sånt där. Så att det här är ju resultatet av fel sätt att sjunga. Precis. Och han har ju haft en otrolig röst och allt det här. Och den kan ta höga toner och allt det här. Och han gärna briljerar. Och 80-talet så var det väl mycket briljerande på det sättet. Jämfört med 70-talslåtarna. Det var väl egentligen bara på hans sista soloturné. Det var väl där det höll, efter det så sprack det. Du menar Live to Win? Ja, det går rykt. Vad jag förstod någon som sa, var det på någon av Alex Bergdahl, så att vill man se det så ser du det på de här spelningarna i någonstans i Japan eller vad fan det var 2005 någonstans. Eller om det var någonstans. Det var efter, om det var Japan och Australien så var det 2007. Det var året efter. Ja, men då kanske det var 2007 man kunde höra det där och sen hörde vi resultatet 2008 i där då. Men han hade fuskhjälp på End of the Road, men det är ju inte mycket att göra åt. Vi hade ju accepterat, inte 2019 hade vi inte accepterat. Inte när det började riktigt, för det var ju tjafs. De som trodde inte att det var så och de som visste att det var så. Vad hade alternativet varit då? Ingenting alls istället? Ja, då hade det ju varit farvälturnén. Nej, farvälturnén hade varit då när de la av. I sådana fall. Och sen har det då 2 år med inställda konserter. Och de säger ju själva i intervjuer att hade det inte varit för pandemin, då hade de ju varit klara. Ja, då hade de varit klara. Ja, de skulle ha varit klara när var det? Juli 2021 då? Ja. Kanske så var det väl 17 juli 2021 hade de satt som sista datum i New York. Det var då det gick rykten om att det skulle vara en utomhusspelning och precis, till allt Central Park och något sånt där. Det kom massvis med så här. Och det var våra fantasier som rök iväg där. Men man ser ju ändå 17 juli. Pandemin gjorde att det flyttade sig fram nästan 2,5 år. Ja.
Och det märks ju på gubbarna om du tänker efter. Det som var här 2017, Kiss, när de var här. Ja. Det var ju ett rörligare band jämfört med det bandet som checkade ut 2023 i Dalhalla. Jag menar inte att det var något sämre band på något sätt, men det var ett vitalare band. Och det roliga är att du märker ju det på kommittéer och Erik Singer. Ja. Att det var ett vitalare band 2017. Jo, men det är 5 år mellan Ja, det är 5 Dalhalla. år. Och när man blir som Gene och Paul där börjar snurra där vid 70, då är 5 år väldigt mycket. Det är inte mycket när man är 20-25. Då är det inte mycket, men där uppe så är det mycket. Ja, med krämper och allt sånt där. Ja, det kommer krämper. Man känner saker på ett helt värre sätt. Och fast allt det här ju se när det gäller andra band också. Alltså ja, band det från samma kaliber när de står på någon sån här teaterscen för 3000 pers. Med tråkigt klädda, de beter sig tråkigt. Sjunga kan de, men det är liksom så att klockorna stannar. Ska vi se då hur mycket folk hur många konserter de gjorde? De gjorde 145 stycken i USA och Kanada. Ja. Och de gjorde totalt 109 konserter i övriga världen. Alltså Europa, Japan och... Så det skiljer inte så mycket. Hur många gjorde de i Afrika? Inga. Nej. Tack. Då har de fortfarande möjlighet att kunna spela tag. Nej, nu är det slut. Det närmaste var väl, vad var de då? Det var de här Peru och Colombia, de här länderna. Ja, det är ju inte det Peru ligger ju i Sydamerika. Ja, det vet jag. Men om du drar ett streck tvärs över Atlanten. Ja. Afrika är ju närmare på en viss del där nere i alla fall. Var det inte Bernt som tyckte att Dubai låg i Afrika? Ja, han tyckte det. Visste jag inte. Det vet jag inget om. Han har fått skäll för det där. Vi får ringa in Daniel Westman här nu, geografiläraren. Men om vi kollar på 145 konserter i USA. Kapaciteten på arenorna totalt i USA var 1,8 miljoner. Ja. Och på Farewell Tour så var kapaciteten 1,9 miljoner. Okej. Men hur många var där? 1,4 miljoner på End of the Road, och på Farewell Tour så var det ju 1,2 miljoner, så det var lite fler på End of the Road. Men då spelar de ju ändå 20 konserter mer. 19 för att vara exakt. Och grossen då, intäkterna var till 144 miljoner kontra Farewell Tour som var 112 miljoner i dagens penning. Så att de snittar... Ja. Fast de här pengarna som vi pratar om nu, är det vad ska man säga, grossen, alltså det som kommer inkomst innan skatt och avdrag och allt det här. Ja. Det är inte Kiss som får de pengarna. Nej, det var lite det jag var ute efter. Ja, utan det är vad inkomsterna för att genomföra konserten. Ja. Sen får ju Kiss då en sudd av sina pengar. Sen kanske de har, på vissa ställen kanske de har procent på biljetter. Det är lite olika dealar de får till. Men det är fortfarande att det går till bolaget Kiss och sen efter bolaget Kiss sen skickar ut pengar till olika håll och kanter. Men alltså de snittar ju ändå på End of the Road, så snittar de ju 10 300 per konsert. Och på Farewell Tour så var det 10 100, så är det ju ganska lika. Ja, och ändå var det massvis med folk som lämnade dem redan. Ja. Så de var där och smög i kulisserna ändå. Men snittet på arenorna var ju 13 000 på End of the Road, och snittet på Farewell Tour var 15 000. Ja, det var lite mindre arenor på End of the Road. Men vi kan ju ta det där 144 miljoner. Eller ville Bernt säga någonting innan vi... Ja, men jag sitter och tänker på det här med
Jag har ju sett flera av de här konserterna, inte hela men delar av dem. Ja. Och det är ju utomhusarenor. Fast inte stora, alltså de är ju som... Det är mycket så här amfibieteater. Exakt, det var det jag letade efter. Och Ja. där blir jag lite nyfiken på hur mycket man tittar på en sån. För det kan ju vara allt ifrån ett par tusen och mer. Beroende på hur du... Men det är samma fenomen här som på Farewell Tour. Det är mycket större arenor i början, så blir det mindre och mindre. Ja. Förutom de sista efter Dalhalla. Då börjar det sikta upp igen till större arenor. Ja, och då har man panik. Ja, precis. Och då på de här sista efter Dalhalla så är den minsta arenan är kapaciteten är 9368. Och var är vi då någonstans? I Austin, Texas. Okej. Men dagen efter så är de på Palm Desert i Kalifornien. De tar ju 9670. Där var det bara 6729 personer. Mm. Så att egentligen när man tittar här de sista, vad blir det? 20 konserterna i USA så är det 2, 4, 6. Det är 8 konserter som är slutsålda. Ja. Och resten finns det plats kvar på. Ja, det är inte mycket men det är några hundra hit och dit. Mm. Ja. Men Europadelen måste väl ha gått bättre i alla fall. Ja. Den där gick ju bra. Det var ingen fel på det där. Det gick ju bra. Problemet med Europadelen är att det är svårt att få upp exakta publikantalen. Europa är inte alls intresserade av hur mycket folk det var på konserterna och hur mycket intäkter det var. Det är jättesvårt att hitta den informationen. Varför då? De borde ju ha det är utav skattetekniska skäl man har. Nej, men nu USA... men det var lite som jag sa under Farewell Tour. Det är hur mycket pengar artisten drar in i gross. Det är det som gör att det är en lyckosam turné. Ja. Men i Europa så har vi inte det där hur mycket de drar in egentligen, utan det är olika liksom konsertarrangörer. Såklart vi har samma tänk i Europa, det är bara att man kanske gör det på lite annorlunda sätt. Jo, men det är kanske mer skattetekniskt. Ja, men om du tittar som Billboard till exempel. De har ju alltid den här cashbox i varenda. Ja. Där det är en massa konserter med hur mycket pengar de har dragit in, hur mycket folk det var där. Den informationen finns inte i Europa. Den finns, men den kanske inte är tillgänglig. Ja, så kan det också vara. Ja. Eller snarare inte lika lättillgänglig. Nej, så kan det också vara. Det är bara att se på Live Nation som är en stor bokare, hur de fibblar hit och dit med fakta. Men ibland så släpper man ju de här uppgifterna. Vi kan ju ta Taylor Swift i Stockholm till exempel. Ja, men då vill man ju skryta och då är det väl mer hon som säger det. Ja, frågan är vem var det som släppte publiksiffrorna? För det var ju... Det kan jag tänka mig att det är hennes management som säger det. Jag tycker att det är häftigt att säga det. Ja, för det var väl... Att man har dragit så mycket. Jo, men det måste vi. Det var väl typ 60 000 på varje konsert. Ja, 65 har jag för mig till och med. Det var för där kan du ju dra en parallell då till exempel till Nicki Massage där. Massage. Vad heter människan? Nicki i alla fall. Hej Nicki. Ja. Och med bakdelen. Och med bakdelen, ja. Just. Ja. Men där så sa man ju att de hade 42 utsålda konserter i Europa. Ja. Vilket var jätteljug. För att när jag såg henne på ska vi se, vad blir det? Tele2 Arena. Jag har ju även sett Kiss där. Och när Kiss spelade där, då hade man ju flyttat scenen så långt bak som man bara kunde. Helt enkelt för att kunna få in så mycket folk som möjligt. Men här insåg man ju det att det är nog inte så många som kommer. Så att man flyttade ju scenen närmare och närmare. Till slut stod det på mittcirkeln. Ja. Men då var det ju utsålt då. Ja, det är en definitionsfråga. Nej, det var utsålt. Platserna har varit utsålda. Fast det var inte det. För att om man tittar upp mot sittplatserna på kortsidan
De var långt ifrån utsålda. Ja, det ska det inte vara. Men det är ju samma sak om man tittar på Scandinavium 76. Ja. Den var slutsåld. 3700 personer. Kanske inte. Jo, för det var tydligen så. Det var Johan Falk som berättade det för mig. Det var ju stolar där nere, tänk på det. Jo, men alltså de hade stängt av så mycket av arenan. Då fick de, alltså konsertarrangörerna, betala mindre arenapris. Så de sålde slut den ytan de hade hyrt, om jag säger så. Då är den slutsåld. Ja, precis. Det är inget ljug, Bernt. Det är slutsåld. Det är du som går och tittar på de här vid sidan om det. Men vad är det bakom skynket här då? Jaha, här är lediga platser. Ja, precis. Massor med lediga platser. Men det är inte så det räknar. Nu är det vad de säger är slutsåld, så är det slutsåld. Ja, men om vi snackar om Taylor Swift igen, hon har ju dragit in över $1 miljard på sina konserter på ett år. Ja. 1 miljard. Ja, det är mycket. Spänn. Ja. Eller dollar. Nej, dollar. Mm. Och så kommer Kiss med sina 144 miljoner. Och de tycker det är en jättesuccé. Det finns andra band också. Om vi tar som Coldplay. De drog in $810 miljoner. Ja. På 132 spelningar. Sen finns det någon som heter Harry Styles. Jag har ingen aning vem det är. Alltså. Det tycker flickorna om. Det är han som var i en pojkgrupp för länge sedan. Ja, okej. Han drog in $617 miljoner på 169 konserter 2023. Men varför jämför du dem med våra idoler då? För att jag gjorde det på Farewell Tour också. Men det är så långt ifrån absolut. verkligheten överhuvudtaget. Att det... Vilken film låg etta på filmtoppen då? Bernt? Vilket år? 2023, som drog in mest pengar. $954 miljoner drog den in. Det är en av de här storfilmerna, Dune eller något åt Bond. Jag vet inte ens vad det är för film. Oppenheimer. Det är bra. Det är atombombsfilmen. Ja, det är den. Det var den som drog in mest stålar på det året. Den har jag sett på Filmstaden Skandia, som är nog den bästa bion. Med risk för att jag fått däng nu. Men ska vi gå igenom lite saker som hände då? Jag tar det du tyckte hände på End of the Road. Hände det någonting? Nej. Jo, vi kan ju ta det här med setlisten. Ja. Alltså, när de har förinspelad sång, varför väljer man ingenting annat än det man spelar egentligen? Därför att där finns det väl en bra svar. När gjorde de aktuella inspelningar som håller idag? Så att det inte låter som att han är 20. Men menar du att clicktracksen är inspelade för länge sedan? Ja, eller det ljudet du ska använda. Du måste ju ha en röst. Han måste ju ha sjungit in någonting vettigt någon gång. Och sen fanns det väl nyinspelningar utav och det enda gång. Ja, och den enda gång det finns nyinspelningar, det var de här som skulle till Guitar Hero-spelet, men de hamnade japanska utgåvan. Ja, den är Jigugutsa. Ja, någon variant där som var en skiva med bonusspår. Ja, precis. Nyinspelningar helt och hållet på Massive. Den ligger ju på även en extra maffig platta. Ja, vilken är det Psycho Circus? Nej, Sonic Boom. Är det Sonic Boom som har den? Okej. Okay. Den japanska utgåvan har väl den som bonusskiva med. Där har du det senaste som finns med Paul med en röst som är någorlunda lik den han ska ha idag. Men om vi tar I Was Made for Loving, så finns det ju 2 versioner av hans sång. Ja, men hur ska han kunna spela in en liknande bra röst om det... Menar du att då ska de använda för någonting annat? Det blir jättekonstigt. Ja, eller så har han sjungit in det igen och så har de fixat till det med autotune och allt det där.
Ja, det kanske de kan ha gjort, men Du gillar det där med autotune då? ja, han vill inte ge sig. Han tycker att han har kommit något på spåren här nu. Stackars Det har väl Paul hänt här. förut att Roger har hittat ett korn av gnutt. Ja, och sen kör han på det stenhårt. Ja. Jo, men alltså i In starten, med det i det grinder som det är. ja, i starten så ligger ju det enda extra är ju Heidi Heart egentligen. Ja. Alltså spelade de den i början? Det kommer Ja, inte de ihåg. körde den ända fram till 22 februari. Från Vilket 31 januari 2019. Okej. Ja. Sen droppade de ju den. Ja, därför upplevde jag den i New York. Ja. Vi ska se. Nej, jag kommer inte ihåg att den var. Men såg du Kiss i New York alltså? Ja, 2019. Det måste jag- Madison Square Garden. Det skulle ju vara sista. Men det var ju också en blåsning, för det förstod vi när vi hade köpt biljetten. Det var nog inte den sista. Men när fan var det de spelade där då? Det måste ha varit i mars någon gång. End of the road. 27 mars. Där är den, jag hittar den nu. Ja, och då spelar de inte någonting åt det hållet. Let me go rock'n'roll var med. Ja, för då, de vad sa du, 27? Ja, 27 De mars. droppar den redan 22 februari. Ja. Så att vi missade den helt och hållet. Hej och hå. Det var inga överraskningar. Men det var en bra konsert. Ja, Det var det. Det var inga fel på konserten. Och maffiga, rena, bra ljud. Och alltihopa. Och otroligt bra atmosfär. Och ja. där fick den amerikanska publiken visa sitt rätta ja. För att det går ju så mycket rykten om att ja, de är dåliga på att engagera sig och allt det här. Men det stämde inte riktigt. Inte där i alla fall, för där åkte ju t-shirtarna av på folk och fan. Och vi hade en väldigt storvuxen man som satt bredvid oss. Han
Han rockade. Då var Han vi tog lite av sig dåliga kläderna, på... eller? Ja, nej, han tog inte av, men han rockade som fan och det roliga var väl att jag, Jonny Fredriksson, Morgan Östergren och Clifford Brohuvud, vi var lite trötta i fötterna. Så vi stod och diggade, men det var jobbigt att stå så för vi hade ju gått flera dagar och tittat på alla kissställen i New York och allt där uppe i New York. Så vi var rätt så trötta i fötterna. Ja. Vem var det som hade tegelsten med sig? Vem var det? Ingen utav oss, men vi såg hålet. Ah. Ja, jag pillade i hålet. Och såg det borta. Ja. Och den har Alexander. Men sen i maj då 2019 på Europaturnén då droppar de ju Do You Love Me som näst sista låt och stoppar in Crazy Crazy Nights där. Ja, men det är typiskt Kiss för Europa. Ja, fast den hängde ju kvar jäkligt långt alltså. Ja. Fram till 1 februari 2020. Då droppar de den. Nej, du menar 2021 eller något sånt där? Nej, 2020. De började 27 maj 2019. Okej, då hänger det. Och den hängde med ända fram till 1 februari 2020. Okay. Men det är väl bra? Ja. Ja. Och då det kanske varit en bättre respons än på Do You Love Me. Ja, för sen är ju Do You Love Me tillbaks då, när Crazy försvinner. Och så droppar de ju Let Me Go Rock'n'Roll helt och hållet också. Den försvann ju helt i setlistan. Ja, den är bra, men det var ju kanske fel publik. Ja. Eftersom det är publik som ska uppleva dem en sista gång så är det nog inte rätt publik. Nej, för sen också i Australien 2022, då drog de ju fram Chandler och körde den helt också. Ja, men det gör de ju alltid där. Det är ju väldigt australiensiskt. Det tillhör ju Australien. Och de ville göra Australien. Och 2019 där i Tokyo, då var det ju en specialare som jag fick då bjöd de ju upp den här japanska pianisten. Ja, just det. Som är lite lite feminint lagd och sånt. Han ser väl ut som en kvinna, fast han är alltihop. Han är så jävla polerad på alla möjliga sätt. Ja. Och vad säger så att androgyn kan man väl säga att han ser ut. Androgyn. Så att han var där uppe och spelade, sen fick han spela trummor. Yoshiki will do us the honors. He will play piano for us. Yoshiki, arigato gozaimasu.
piano på bett. Och då var det riktigt piano. Inga låtsas piano. Nej, för det lät. Bra eller dåligt? Det är rätt bra. Han är ju pianist, han är ju så här. Jag kommer inte ihåg vad han heter, men han är en sån här multitalang. Okej. Och sen satte han sig bakom trummorna, lirade sig. Och körde där. Så att, och han var ju specialinbjuden med Kiss, och sen gjorde ju Paul Stanley det han brukar göra när han är i Japan. Sjunga den här Sukiyaki-sång. Ja, fiskebåtssången eller vad det är för. Den sjöng han. Ja. Och det roliga var där att hela stadion, det är ju så frieri, japanskt frieri, så att det är väl ungefär som när de spelar känd i Australien. Det är halva inne på en gång, och det är inga problem. Det är konserten klar. Och då menar du att det är en parallell som att man i Stockholm inte gör det, utan istället så säger man rumpa. Ja, rumpa hela tiden, som man säger. Eller som när vi har ju en annan artist som har en specialare för Sverige, det är ju Alice Cooper. Ja. Han sjunger ju The Man Behind the Mask, He's Back. Ja, precis. Den gör han ju inte. Han har säkert gjort den kanske någon gång, men den är ju jättevanlig direkt när han kommer till Stockholm. Eller Sverige spel. Då är det He's Back och... Nej, men det finns ju alla artister har ju en specialare. Jag vet inte om Kiss har någon specialare för Sverige riktigt. Det har de väl aldrig haft. Utan det är ju mer uttryck och sådär. Ja, det här rumpa. Ja. Du är sut, som de säger också. Men 22 där, då slängde de in Tersa Fålinge. Och det var en riktig kioskvältare på Tele2 2022. Var det det? Nej, det var inte. Den var ju så förbannat seg. Ja, den var jag hade förväntat mig någonting, men den var jätteseg. Ja. Jag tyckte, jag hade jättesvårt för det. Nej, jag tyckte inte heller det. Och jag vet inte om den varit bättre i Göteborg eller om den varit bättre i Helsingfors. Nej, den funkade inte riktigt. Nej. Och sen då när vi såg dem i Dalhalla, då hade de ju bytt ut Tersa Fålinge till Making Love istället. Och det är ju en roligare låt i varje fall. Ja, det är en roligare låt, men den är det ju... Där kan du diskutera vad är det för sånginsats egentligen.
Är den äkta eller inte? Det är så mycket höga toner, han skulle inte klara av den egentligen. Nej, men det är det jag menar. Alltså det finns ju, de har ju en låtskatt som är jäkligt stor. Ja. Och så väljer man liksom Hide Your Heart, Tears Are Falling, Shandy, Making Love. Jo, men tänk på att det här är ju End of the Road och det ska ju blandas med lite allt möjligt. Det här är ju ett avslut. Ja, men jag hade ju hellre sett I Stole Your Love till exempel. Ja, det är du det. Du kan inte jämföra dig. Nu är det så här att 70% av konserten bryr sig fan inte ett dugg om vad de spelar för låtar. Bara de spelar I Love It Loud, Crazy Nights, I Was Made. Ja, fast Crazy Nights spelar de ju inte sen. Nej, Detroit Rock City. De här stora Love Gun, de stora låtarna. Så är det ju bara. Det måste vi acceptera. Det där är ingen jag har en diskussion om längre överhuvudtaget. Nej, varför de inte spelar de låtarna. Det måste vill du se udda låtar, boka det på den där båten. Ja, men Do You Love Me är väl ingen mainstream-låt som alla känner igen. Jag har svårt att tro. Ja, men den är ju lätt fallande. Ja, inte I Stole Your Love det då? Jo, den är en rökare. För mig är det en rökare så att det är en riktigt bra låt. Men det är fortfarande... Grejen är så här, jag tittade faktiskt på Stockholm 96 när de kör I Stole Your Love. Ja. De bomberna som går av i början, alltså mitt hår på armarna ställde sig rakt upp alltså. Ja, men det är en bra låt, det kommer man inte ifrån. Nej. Så att ja, de kör ju säkra kort här egentligen. Ja. Det är väl som du säger att alla som kommer ska väl liksom känna sig välkomna och känna igen låtarna. Sen kan det komma någon låt de inte vet vad det riktigt är. Men för oss hardcore så hade vi sett en helt annan setlist än det här. Deep cuts. Ja. Jag vet. Absolut. Jag vet. Jag har nog accepterat att det är sådär. Ja. Men vad ska de plocka bort? Och det är ju massvis med stora hits. Vad ska de plocka bort? Ja, men har du inte ledsnat på Detroit och Shout Out Loud? Men nu Roger, nu får du ta kammar dig. Fast du får kammare där du kan kammare. Men nej, det Roger, det där. Jag kan ju inte ta bort det. Det säger vi sig själv. Vore inte det en fantastisk grej? För att det är så sällan som artister väljer att köra deep cuts. Ja. Och då ska de ta bort Detroit Rock City. Ja, man tar bort allt som är populärt. Det som folk har lyssnat in sig på. Det som de har hört och lyssnat på 1000 gånger. Och sen så kör man 22 låtar som är bara deep cuts rakt av. Men vem är den konserten till för? För den som betalar såklart. De vill ju se Kiss. De får se Kiss. Men de får se andra låtar än de Nej. Jag vill inte höra samma låtar jämt. Det ville du visst när du var i Göteborg 2022. Du var lycklig hela tiden. Ja, men det är väl klart man är lycklig för det är liksom en Kiss-konsert. Ja. Men om du jämför det här med till exempel vi alla fäder, vi har alla läst sagoböcker för våra barn. Och Gud nåde oss om vi missar någonting i de här sagoböckerna. Eller att vi läser andra sagoböcker. Nej, det ska vara samma böcker. Ja, det ska vara samma. Och det tänker jag så här att man kan få kommit lite längre när man är byxmyndig i alla fall och går och ser en konsert. Eller? Så om vi tar Berns exempel här nu och det kommer massa människor som tror att de ska få höra I Was Made och Detroit och alla de här låtarna. Skulle de vara missnöjda med konserten efter om det bara är deep cuts istället? Ja. Jaha. Då är 70% missnöjda och 30% är jättelyckliga. Men om vi tar det här konceptet istället då. Vi säger End of the Road. Att de kör konserter var tredje dag på stora arenor för mainstream publik. Och sen dagen innan kör de på ett mindre ställe deep cuts för hardcore. Nu snackar vi. Men typ cirkus. Då blir det ingen show då. Jo, men alltså du skulle ju hellre köpa en biljett till cirkus och få höra 22 låtar som du normalt jag skulle se båda. Jag vill se ja, stora, det är väl klart. Jag hade gått på båda Kiss. också.
Stora Kiss och minimal-Kiss. Ja, Ja. det jag menar Men det med... finns ju soundcheck. Ja, men det är ju samma låt. Det är samma 4 låtar. Nej, det är en ny stad. Det är nya personer där. Det är inte samma låt. Alla är inte som du och Bernt här och jag. Vi åker hit och dit, eller så Alexander Johansson. Tittar på samma konsert flera gånger. Alla är inte så. Nej, men De flesta tittar bara på en. Är det nu vi ska dra en parallell med Bruce Springsteen som kan han kör sina Ja, han kör ju jättemycket udda låtar. Då kan du ju bli besviken. Shit, igår körde han den där låten och idag fick inte jag höra. Ja, men ta Taylor Swift. Hon körde 46 låtar på sina konserter. Eller 47 till och med. Ja, vad är det för låt? Ja, det vet jag inte, men Nej. det är jävligt mycket låtar. Nej, Det är mycket i den här låtar. podden vet vi ingenting om hennes låtar. Nej, Nej, jag har ingen aning. Jag har ingen aning. Hon kör ingen Love Gun och ingen Detroit Rock City eller något sånt där. Men hon har sminkat sig som Ace Frehley. Ja, hon sminkar sig så mycket. Ja, så att det är lite bra. Ja, men vi släpper det där med Deep Cutsen. Ja. Jag får inte med Marco på banan på den. Nej, jag förstår idén, men ni vill harva att det ska vara speciellt, men ni glömmer massan hela tiden. Jo, men Kiss har ju glömt bort hardcore också. Nej, därför finns de här Kiss Cruise. Det finns Soundcheck. Ja. Men det är ju grymma pengar som det kostar. Men ska du åka Ja, på men vill du se det där, då får du ju öppna penningpungen och spendera på det och sen ta bort andra kostnader som inte du vill ha i livet. sprit? Ja, drick mindre, Bernt, och kanske inte ha en bil och sånt här, och behöver inte ha alla streamingtjänster. Ja, då har du ju en resa. Ja, jag behöver inte ha någon köksgolv. Det handlar ju om prioritera. Ja, vad du men prioriterar jag har ingen för att- köksgolv heller. Jag har inget golv. Men du måste... Det där är jättesvårt, för det är hela tiden det här med pengar, hur man ska göra med det. Och vad man än säger så ser ni att Kiss kostar. Men det var ju någon artist här som vi hade på forumet som kostade ju jättemycket för att titta på. Ja. Så var det någon som påstod att det var falskt, så var det någon annan som sa nej, det är sant. Vem var det då? Det var 12 000 någon... Var det Billy... För att Finns, gå på var det någon Billy Eilish. Eilish? Var det Billy Eilish? Finns det Ja, någon ja. som heter Billy Eilish? Ja, det kanske... Ja, då var det hon. $12,000 för en meet and greet med bild. Mm. Ja, Och är då det var ju sant? Kiss... Då var ju Kiss rena reapriser. Ja, för fan. precis. Det var ett reaband. Du får 4 stycken. 4 gubbar. Marco, 1980 så tog jag med 7 stycken Kiss-fans Ja. till bakom scenen i Eriksdalshallen. Det kostade 0 kronor. Ja, men det är du Ja. som har satt igång att de måste ta betalt för Ja, att säga, och så- fy fan vad jobbigt det här var. Och sen, dagen efter, så tog Anders Tegner och Heikki Harju ett par stycken till Göteborg. Vart inte det bra? Det kostade också det var- gratis. Ja, det var bra. Ja. Det var bra. Ja, det var Och fint. Köpenhamn var det 0, va? Var det Ja, inte så? precis. För det var ingen som Ja. Ja, och det var ju Nej. tråkigt för det var en bra grej annars. Ja, hade, ja. hade de fått allt. Du ser, Köpenhamn har alltid varit annorlunda. De förstår inte det. Absolut. Ja. Nej, så att Nej, det där är jättesvårt. Men vad ska Ja. vi komma med det här med? Ja, men en dag i vi rad? kommer... Vi börjar sakta komma mot slutet. Jag vet att jag låter skitneggo som en... Ja. Men 6 juli 2019 så spelar de i Iffesheim i Tyskland, tror jag. Det var ju den konserten de ställde in efter 45 minuter för det var åskoväder där. Det var den Alexander Johansson sände ifrån. Precis. Han gjorde någon video, ja, nu är det inställt här, nu är det mörkt och grejer.
Det var ju Oscar. Det är ju farligt med Oscar när det är de kom fram till Calling Dr. Love, sen fick de lägga ner. Och sen har du det här när det kommer Oscar, det börjar ju blåsa alltid så kraftigt innan regnet kommer. Ja. Och då är det jobbigt. Men hur skulle ni känna i sånt läge? Skulle inte ni känna det blåsta på konfekten då? Nej, men det är ju ingenting du kan göra någonting åt. Det är naturen. Det är som förr. Sweet 1976 på Gröna Lund. Vi kom tillbaka dagen efter. Då regnade det inte. Alla var glada och nöjda. Det var regnade det för mycket då första dagen då? Eller? Ja. Så de ställde in den och så flyttade de fram det till nästa dag istället. Ja. Så det fick rymma 2 gånger då? Mm. Ja. Och sen Dubai-spelningen där. De satte ju 2 Guinness världsrekord där på den konserten. Var det ingen publik? Ja. Och... Nej, de hade de högsta eldprojektilerna uppåt. Och sen så slog de rekordet i störst mängd eldproduktioner. Ja, eld var det så förbaskat mycket. Ja, som startade samtidigt. Ja, det var så mycket eld. Ja. Snacka om att det varit varmt att stå på scen där då. Ja. Fy fan. Ja. Men den där konserten, vad tycker vi om den? Ni har sett den? Om den. Ja. Har ni sett den allihopa? Ja. Köpte ni biljetten och satt där på nyårsafton? Ja. Nej, det gick bra inte? ändå. Jag såg den ändå. Tittar du på YouTube sen efteråt? Under tiden, eller var det efter? Det har jag Nej, det måste ha varit efter. Men jag vet bara att det var jättekonstigt. Alla sitter på sina balkonger och ropar hurra. Ja, men hurra. Den biten var väl inte konstig? Nej, det var några 100 som stod nedanför Tommy Teje på höger sida i buskarna. Ja, det var hans gästlista. Men det var väl inte, vi var ju redan vana med alla konstigheter nu. Fast man har gått igenom det här en gång för all med spelning i Dubai och sånt där. Att man inte ska åka dit? Att man inte ska åka dit och man ska inte ha spelningar där eftersom det... Ja, det kan man ju tycka. Jag ska inte dit, men nu har jag ju sett den där spelningen. Det tråkiga som kom efteråt, det var ju alla de här som köpte duper-grejer där och sen inte fick någonting och så fick Kiss skit för det. Det slutade med att, i alla fall för Marie och Johan Flygare, att fick inte de en meet and greet istället? Ja, de fick en meet and greet som kompensation istället. Ja, men det här bandfotot. Ja, men var är skivorna då? De väntar vi ju fortfarande. De kommer aldrig komma. Nej. Det projektet, det finns inte. Det var ungefär som en Magic-projekt. Men kom den där på eller Blu-ray överhuvudtaget? Nej, bara som pirat. Pirat Blu-ray finns det. Okej. Och den skulle ju komma som vinyl-LP och massa jävla grejer. Det var så mycket den skulle komma special hit och special dit. Och det skulle komma t-shirtar och fan vad det var. Guldplektrum och allt möjligt från det. Det var bara båg alltihop. Bara båg alltihop. Men alltså det här är ju mitt i pandemin egentligen alltså. Ja, det är mitt. Det är inte bara fel på vart de åker utan det är fel. Men pandemin var inte så farlig där. Nej. Den var ofarlig i Dubai och farlig på andra ställen. Okej.
Det beror på vilken regering du har. Vissa länder var en livsfarlig, andra var det ingenting. För det var ju samma sak i juni 21 då spelade du på den här Tribeca filmfestivalen. Ja. Den, i samband med releasen av den här biografin Kistory som kom. Den från tv-kanalen som släppte. Ja. Ja. Det kommer jag ihåg. Och den det var rena julafton att se den där. Who first set up video cameras for us. Put your two lips together, ladies and gentlemen. Kiss! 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 And so we were able to see ourselves for the first time. I was stunned at what I saw. I wasn't doing anything. Going like this from 20 feet away looks like nothing. That was a wake-up call. I realized the stage is prime real estate, and you got to use up as much of it as possible. Legs apart, arms open. Everything has to be seen from 300 feet away. We were in rehearsal one day, and I think just by chance we did this. And when we finished the song, Sean said, wait a minute, do that move where you rock back and forth. And the reaction, I have to say, was like, well, we're not the Temptations. I don't want to be Paul Revere and the Raiders, all of us jumping around together. He goes, don't worry about that. You're in Kiss. You can do anything. And sure enough, we're still doing it today. Biography Kistory. Two-night event starts Sunday, June 27th at 9 on A&E. För där fick man ju se massor med Super 8-filmer. Ja, den var jättebra. Och sen var ju Paul och Gene lite trevliga också, mysiga, satt i soffan där uppe. Ja. Och det var det inte där det var någon bild eller någon film utan ljud med Peter Criss från 67 eller något sånt där alltså? Ja, det kommer jag inte ihåg. Det enda jag kommer ihåg från när det var så roligt, det var ju när Paul började prata om loggan. Och så säger Gene, ja det var ju Ace idé som du förfinades. Ja, det där säger jag, den kan nog få fördjupas. Släng in Ace Frehley, Paul Stanley i ett rum och så får de göra upp den. Men de klippte inte bort det. Nej, den är kvar. Så att det är lite fint för att rätt ska ju vara rätt. Han har ju bara gjort Ace hade idén och han har gjort originalet. Ja. Det är helt olika saker. Men jag har ju också förfinat deras logga flera gånger när jag hade färdigt. Jag är ju tvungen att fippla till den lite grann. Ja, då har du gjort originalet. Ja, då har jag gjort originalet. Ja. Och då kan jag också få cred då för att jag har fipplat lite. Nu la han lite mer jobb när han ritade med sin tuschpenna där. Gjorde lite fel också, att SM var lite olika och så där. Men det skulle ju vara kvar. Ja, men sen drog ju turnén igång där 18 augusti 2021. Ja, och så kom de till sommaren till oss. Ja, men när de hade meet and greet så hade de satt upp en jävla plexiglasskiva emellan. Ja. Det var den här berömda plexiglasskivan, ja, just det. Vad fan. Men är det farligt att vara på konsert, då ska man inte ha konsert. Då ska man inte ha... Eller vad fan? Nej, men det där kan ju ha blivit konsekvenser, för det var ju... Ja, jag kom ju till det för 2 månader senare så gick ju Francis, Pauls gitarrtekniker gick ju bort. Ja. Och vad hände där? Ska de upp i rättegång eller inte? Hans familj har ju stämt Kiss för att... Men har de kommit överens innan? Ja, jag vet inte utgången. Oftast i såna här grejer så pröjsar de och så blir det ingenting av det. Att vi har inte hört någonting mer av det. Så att... Nej, för det var det 17 oktober 2021. Så det var ju i princip 2 månader efter det med plexiglasskivan kom upp på tapeten. För han fick ju covid den 15 i Detroit där. Han gick bort på 2 dagar alltså. Ja, det gick fort för honom. Ja, det var väl det hans familj hade satt i stämningen att varför drar ni igång
Men samtidigt kan de ju hävda om han var känslig, varför följde han med? Ja, jo, så... Det finns hela tiden massvis med... Du vet, här är ju amerikanska jurister som kan vrida och vända på det. Jo, men om vi backar till det här med plexiglasskivan. Ja. Varför genomför du meet and greet med de restriktionerna? Det är lukrativt och ger mycket pengar. Ja, men alltså de bilderna som såg ju som skit för men det har ju inte med saken att göra hur bilden blir här nu. Saken har att göra med att du måste se det här är ekonomiskt väldigt Jo, jag förstår det. Bandet har inte spelat, sa du nästan på hur länge då? Nästan 1,5 år. Ja, 1,5 år. Hela Kissmaskineriet har stått stilla. Man vill komma igång. Paul har bråttom. Han vill gå i pension. Jo, men i det här läget nu har de ju släppt på restriktionerna. Ja, men det man hade släppt, men inte så mycket. Ja, fast... Men det var mycket snack under den här tiden. Eftersom det var Kiss och så var det några band till som gavs ut väldigt, väldigt tidigt. Ja, det var tidigt. För att då spela på sådana här amfiteatrar, alltså utomhus. Där då bakterierna tydligen inte var lika farliga som inomhus. Nej, hade du mask så hoppar de inte på det. Det där kan vi göra en egen podd om någon. Ja, det är det jag menar med hela den här pandemin med covid. Det är sånt hycklande om man ska säga. Fast var inte plexiglasskivan till för Kiss? Att den var Gene och Paul var rädda att få covid, men de har ju fått det flera gånger under den här. Det var för Kiss. Bacillerna ska inte komma. Och covid funkar ju så. Eller så var det för att det ska se bra ut. Jo, men covid funkar. Har du fått det så får du ju antikroppar. Ja, det kan man diskutera också. Det där är egen podd någon gång. Ja. Det är inte så... Det är så mycket som är osäkert med covid, förstår du. Ja, men om vi säger att det hade varit i Stockholm där. Ja. Jag hade aldrig betalat dem pengar om de ska stå bakom en plexiglasskiva. Men vad hade du gjort då? Du hade betalt pengarna och så kommer du in i rummet och så säger du att det här är en plexiglasskiva. Hade du sagt ursäkta, det här betalar jag inte för. Ge mig pengarna tillbaka nu. Ja, det hade du gjort, Bernt. Eftersom du klagar på att det var för... Jo, men han gick och klagade på Grönan att det stod folk framför honom som var långa. Nej, han hade inte gjort det. Bernt är alltid starstruck. Men skulle inte du känna dig lite blåst efteråt då? Jo, jag hade troligen skrivit till dem och sagt. Men du hade säkert blivit informerad om att det är restriktioner som gäller. Ja, det kan man ju hoppas då. Ja, det hade du blivit och det är så mycket som hade blivit och de hade skyddat sig. Ja, de har jurister. Ja, hela USA är fylld utav jurister. Ja, så de har skyddat sig på alla led. Så att du behöver inte oroa dig för den biten. Men om det kommer upp då liksom att det är det här som gäller om man köper biljetten, då finns det någon ångerrätt då? Nej, för det står när du beställer. Har du beställt så har du beställt. Fan. Enligt svensk konsument. Blå på konfekten. Det är så här. Konsumentverket hjälper inte heller alltid. Nej, men enligt svensk konsumentlagstiftning så har du 14 dagars ångerrätt om det är enligt distansköp. Ja. Så att, med undantag för konsertbiljetter säkert. Ja. Det står i deras att distanslagen gäller inte vid köp av konsertbiljetter. För det är så du köper biljetter nu för tiden. Jag vet inte hur många konserter de hade den här plexiglasskivan på. Det var inte många, för det var mycket skitsnack. Folk var arga. Den var kladdig och sen började folk... Jag får mig att det stod i många sätt. Det där är ju inte säkert. Om jag står där och hostar så finns bacillerna från de andra. Ja. Ja, så att den försvann rätt så. Det var idioti på hög. Det var ibland... Ja, men alla de här covid-reglerna som finns är så mycket idioti. Så att säger man bara här med munskydd.
Ja, ska alla ha munskydd och då gäller det att du täcker både näsa och mun. Ja, eftersom det var luftburet. Ja, du andas men det var en ju annan podd. Ja, men du andas ju genom båda. Sen ser du hälften av de som har det. Antingen har de täckt för munnen eller så har de täckt för näsan. Ja. Och så förstår de inte vad jag blir sjuk. Ja. Vi kan göra så här. Vi gör ett specialavsnitt där vi... Nej, jag vill inte ha något. Nej, vi drar vidare. Det där är så dålig tid. Usch. Ja. Så 30 juni 2022 så var det i Frankrike, då ställde de också in en konsert på grund av åska. Jaha. Då drog de inte ens igång konserten. För det började åska redan. Var Alexander där då? Det kan jag inte svara på. Det är de som gjorde att han inte vart Mr 200. Ja, men det var väl de här... Vad är som Niklas sa? 203? Ja. Ja, det är det. 203, ja. Jo, men det var väl gränsfall att han höll på att missa 200 också, eftersom de ställde in de här 21, 22, 24 november. Han vart ju precis Mr 200, så att det är tufft. Sista grejen jag har är från 12 april 2023 i Brasilien. Det var det här när Gene lämnade scenen efter Say Yeah. Där folk började tro att han hade fått hjärtsnurp eller någonting. Det var så varmt eller vad det var. Precis, det var ju vätskebrist kom de ju fram till. We're going to have to stop to take care of him. Because we love him, right? We're going to have to stop. We're going to have to stop. I know how much you love Gene. And he's obviously sick. And we're going to have to stop to take care of him. Because we love him, right? Let's give Gene a really loud Gene. 1, 2, 3! All right, we'll try to see you a little bit later. We love you! Och jag kommer ihåg det exploderar ju på sociala medier. Nu är han färdig, nu kastar han in handduken. Ja, men det var ju farväl, end of the road och allt det här. Så det vart ju jättemycket skriverier. Ja, det var ju kaos. Och det vart ju i Dalhalla också ju. För även där gick han ju ut i sitt lilla tält. Han glömde göra slut och så går han iväg. Och... Det fick jag skit för att jag stod upp. Ja, men det stämde ju, upplevelsen jag var vet. Så. Ja, men... När du stod där så var det ju så här, både Paul och Tommy tittar på Jeans. Ja, de säger ju till och med det. Ja. De säger ju till och med att... Det var konstigt med det. Sen får folk tycka, nej, det var inte så. Nej, det var inte så att han mådde dåligt. Det var ju deras upplevelse. Den har de. Och det var våran upplevelse att nu gick locket för Jeans. Nu gick topplocket. Ja. Precis, det var ju så här, vänta nu, han går bara. Ja, han gick bara iväg och då vart det här, för de är ju inte unga, då blir man ju orolig. Vad är det som händer? Ja. Det här är Kiss ska ju vara rutin. Samma fothopp på där och allt precis. Där, så att vi känner igen något snedsteg som blir direkt, nej men titta nu hoppar han inte där, nu är det något aj. Ja. Och han stukat. Men det var lite saker som hände. Jag måste ju avsluta med plektrumen också. Jaha, hur många plektrum finns det där då? Det var ju totalt 23 stycken plus 126 Citypix Face Freely. Hur många... Nej, Tommy Teje menar du väl? Nej, på Farewell Tour så var det 28. Ja, men det sa du sist. Ja. Men du säger det igen så att vi säger okej, det är rättvist. Så vi jämför. Aha, hur många tror du att det var totalt på End of the Road? Ja, det var 3 gånger så mycket. Det var totalt 420 olika plektrum. Ja, du ser. Ja, men det kommer du väl ihåg, Bernt, de kastade ju, när vi hade det här kvällsgrejen där på kommer du ihåg alla de här drog upp sina plektrum? Det var ju bara
Alla hade ju olika, någon lika hade man. Ja, jag hade inget plektrum alls. Och jag gav bort mina plektrum. Ja, Ja. Du fick väl något fint plektrum av mig? Ja, precis. Ja. Ett Var det värt mycket? Nej, 100. Och shit, var det så mycket? Oj. Men det är man, McDonalds direkt alltså. Det har ju... ja. Men bara Madison Square Garden hade 40 olika plektrum. Hade de 10 var då, eller? Ja, det blir det ju. Ja, herregud. Det var guldfärger, det var spräckliga. Det Har var... du från någon spelning allihopa då? Jag har de där 40 från Madison Square Garden? Ja, jag har allihopa. Har du alla 40? Ja, Du var ju inte ens en gång där. nej jag vet. Det är Ja. många plektrum jag har som inte har varit på. Nej, vad fan. Fast det här är ju väldigt fascinerande. Får jag då fråga dig en sak? Ja. Ja. Kostade dina plektrum mer än om du hade varit på konserten? Nej. Det kostade mig... De kostade 4 000 spänn bara plektrumen. Sen fick jag betala frakt. Sen fick jag betala 1300 spänn i tullavgift också. Såklart. Det är lyxkonsumtion. Moms. För en jävla plastbitar. Ja, men åkte du på moms också? Ja, momsen. Ja, det låter bra. Mervärdesskatten, det är Nej, perfekt. fan. Ja, men du har ju lyxkonsumerat, såklart du ska betala. Jo, men så det var 6 000 spänn. Plus att de låg på Arlanda i en månad. Aha. Och bara snurra runt där. Och det brukar också kosta pengar, tro mig. Så fort som någonting ligger en dag på någon sån här fraktstation, det kostar pengar. Så Natta tröttnade så hon ringde till Postnord. Vad fan håller ni på med? Han har väntat en månad på sina plektrum. För det stod i appen att de var i Sverige. Så då började de att jaga den där. Så då, efter hon hade ringt så det väl 2-3 dagar så var de där. Alltså de hittade paketet så snurrade. Det finns en relaterad historia. Det finns en pöjk som heter Heikki Harju. Som är lite småkänd i kisskretsar. Ja. Vi som har honom på Facebook har ju följt hans jakt på en gitarr som han hade beställt. Så att, och ni som inte följer honom, följ honom. För den historien är både otäck, otrevlig och man blir inte glad i ögat. Nej, Postnord är speciellt. Det är Postnord som har hand om allt det där, så att det är väldigt speciellt företag. Ja, men för att gå tillbaka till det att det är 40 plektrum på Madison Square Garden och du säger att du var inte ens där. Nej, jag har ju plektrum från Alive 2-turnén. Jag var inte där heller. Ja, men det kan jag förstå att du inte var där. Nu hade du ju chansen att vara där borta och titta och få lite plektrum. Ja, 120 000 spänn för biljetten, eller vad kostar de, Bert? Ja, om du köpte fel biljett. Nej, Christer satt ju där högt där uppe. Jag kan säga det. Grossen på Madison Square Garden bägge dagarna var $6,3 miljoner. Det kan jag tänka mig, som det var så här... fantastiska priser. Ja, prisbilden var ju efter efterfrågan. Ja. Och det är alltså $3 miljoner per men samtidigt är jag inte ett dugg avundsjuk på de som var där, för att det hände ingenting speciellt. Det var en likadan Kisskonsert som allt annat. Ja. Och tills fåtöljen kom upp. Då började vi bara, vad är det som händer? Ja, men det hände ju ingenting. De bjöd ju dit några knäppvisar som skulle prata, så inte hade någon aning om någonting. Nej, konserterna 1 och 2 december, de var ju inte slutsålda heller. Nej, det kan jag tänka mig. För det var det var väl slutsålt egentligen, men det var ju folk som inte var där på sina platser som spekulerade i och sälja biljetter till höga priser. Ja, och har inte jag sagt det förr, så säger jag det igen. Det finns alltid folk som är sjuka, som glömmer bort, så att det finns alltid konserter. Men totalt fanns det ju drygt 800 biljetter som inte eller såldes på något sätt. Då. Nej, okej, det är mycket. 400 per dag. Ja, det är väl de som sitter väldigt högt upp där. Man måste ha så här kärnkikare för att se. Ja, där är Paul, titta, hej, han vinkar.
Men eftersom vi var i Dalhalla och vi såg dem sista gången, det var ju konsert 29:30 från slutet. Ja. Men de var bra. Ja. Det var inget fel på de konserterna. Nej. Men vad kom du fram till då utav allt det här? När du Jag kom fram till att farväl-turnén kontra End of the Road, de hamnar ungefär på samma nivå. Ja. Försöker du säga att de skulle kunna köra en farväl-turné till och dra in lika mycket pengar? Hur kom du fram till det beslutet? Ja, men eftersom först hade de ju en farväl-turné som drog in ganska mycket pengar. Och så hade de en farväl-turné till som drog in ganska mycket pengar. De skulle kunna ha en till. Inga. Nej, nu är konceptet färdigmjölkat. Det går inte. Nej, det är färdigmjölkat. Det är bara att titta på Paul idag. Han är jättelycklig. Han har äntligen fått gå i pension. Ja, han är inte intresserad överhuvudtaget. Han går där i volten och pysslar och får måla lite. Gör lite pizzor i pizzaugnen. Och... De reser en hel del familjer. Ja, han reser lite ut och tittar och på världen. Och Tommy Teijo var väl i Kroatien för några veckor sedan också på semester. Och Bernt tror att det är han som har alla svar på alla frågor. Har Bernt fått för sig. Och så måste det vara, för varje gång man frågar Tommy Teijo, då säger han sanningen. Så han har fått för sig det. Ja, men alltså, han sitter nog på mycket information. Han har ju varit involverad sedan Convention-turnén 95 liksom. Hör Bernt. Det är han du ska bli vän med nu. Satsa vi pratar alltså 30 år i bandet liksom. Ja, satsa allt nu, Bernt. Erik Singer, han har fortfarande inte betalt sin domänavgift. Alltså, har du kollat? Har du skickat påminnelse till honom? Nej, jag bara konstaterat att det var ingen hemma där. Aha. Men det de har gjort förresten på Kiss Online-sidan, det är att de har ju 2 hänvisningar till deras egna hemsidor. Det är en som det är text på, där de liksom är 4 på raken. Där är fortfarande Erik Singer och Tommy Teijo med. Men det finns, vad ska man kalla dem för? Banners. Ja. Där är det bara Paul och Gene kvar. De andra får är korta. Gå och titta på nu spekulerar du i någonting igen. Nej, jag spekulerar inte. Ja, det hör jag ju. Du sitter och gottar det. Det är så jävla Aftonbladet Expressen. Gottar det i allt du kan hitta. Ja, du fick ajabaja på din Gene Simmons i Sydamerika här nu senare. Jaså? Ja, för det är ljud från 96-turnén. Det är inte mitt fel. Va? Vänta nu, vad sa du? Ja, man har klippt ihop en film som ser jättebra ut. Bernt var så överlycklig att det var så fint filmat. En bootleg-video då. Man har klippt den, men man har lagt in ljudet från en 96-konsert, stod det. Det var en norrman som skrev det. Fan, ser Bernt inte skillnaden? Ja, mig är det ingen som skriver. Jag ser skillnad, kan du inte göra om det är från Sydamerika. Men det var det här, hör du inte Bernt? Va? Så att det var så det stod i alla fall. Det har inte jag reflekterat på överhuvudtaget. Nej, det har inte jag heller tänkt på, för Bernt vaggade in med den här falskheten att det här är det lät ju asbra. Ja, han så brutal ut, stod där. Ja, men om det är från 96 så förstår jag att det låter bra. Men sen var han ju tvungen att lägga in det här tråkiga klippet, den här speedade trummisen som spelar alldeles för fort. Och Gene tycker, snälla, kan du lugna ner dig? Nej, så gör han det en liten stund så här. Fast den var inte från 96. Nej, den var äkta. Den var inte. Ja. Ja, ska vi stänga lådan nu? Eller ja, nu stänger vi lådan. Ja. 50, you have no idea what 50 years means because you're fucking 12 years old. I'm not 50, but close. Yeah, but we don't care how old you are. Do you ever have a guy come up to you and say, Leslie, guess how old I am? Never. No, it was really spectacular, but I want to say it because it needs to be said. Without the fans,
We're just asking the next person in line, would you like some fries with that? Everything is about the fans. I'm at a loss for words for a guy that's all about sucking up the oxygen. What do you want to say to your family, your mother who is here with you? I know she... Yeah, your mom would be proud. Yeah, when Paul said she was on the side of the stage. Ja, och vad ska du öppna några mer lådor här innan semestern eller är det stängt nu i semester? Jag vet inte, jag håller på att jobba på en grej. På en hemlig sak. Är det också en tokig grej som det här, att du får idéer? Ja, jag vill ha gjort det här skitlänge, men det är kanske dags att göra det nu. Alltså, vad är det för saker du har i ditt huvud egentligen? Mår du bra, Roger? Ja, jag mår skitbra. Okej, ja, vad bra det. Du gav ju bort böcker här för ett tag sedan. En bok. Han har inte hört av sig. Jag skrev att han skulle skicka PM, han har inte skickat något. Ja, det är svårt det där i digital ålder och läsa på det där. Ja, jo, men han har ju svarat på frågan. Ja, kunde han den då? Ja. Men det är ju samma med Christer där. Han försöker bli av med sin Dalhalla-biljett. Han försökte sälja den. Det gick inte. Så frågade han så här, kan jag lägga upp den som en gratis grej? Ja, om du gör en tävling. Ja. Det är ingen som har svarat på honom. Nej, men om du svarar på frågan så vill man väl någonstans vinna boken. Ja, men det tyvärr, det verkar inte vara så intressant. Nej, så då vi efterlyser honom igen. Ja. Och har han inte hört av sig till nästa podd så kommer jag nog ut den igen. Ja, då låter det. Och samma med det här med Christer Gustafsson. Gå in och tacka ja till biljetter. Hjälp Christer att bli... Han vill inte ha någonting. Nej. Han vill att någon annan... Och det är en fin biljett för du har buss från Rättvik till och med. Om du vill ha det. Du får åka bussen men kommer den där bussen kunna åka från Rättvik? Ja, för där finns inga raggar när bussen åker. Det är raggarlös. Men den har en bussväg. Men det finns ju så många fördelar med att tacka ja till den här biljetten. För det första så får man ju då en bussresa. Man får se Gene Simmons en sista gång. Och man får träffa oss. Så bara det måste ju vara värt. Ja, vi är ju på väg. Det är en roadtrip. Det är fan typ en månad kvar. Det är bara en månad kvar. Jag ska jobba hårt här i 4 veckor. Sen ska jag se 2 spelningar. Oj, herregud. Ja, vi får se hur det slutar det där. Ja. Men var det någonting mer vi skulle säga här? Jo, det kan vi ju ta upp. Att du är en utav sommarpratarna. Det kan vi släppa ut här. Va? Ja. Roger är en utav sommarpratarna. Men visste inte du det? Har inte jag sagt det till dig? Visste jag det? Nej, det kan jag inte ha vetat. Eller har inte jag sagt det till dig? Jag tror du glömde det den dagen. När vi pratade om dem. Du visste om Julian och Daniel men inte Roger? Jag har gjort det var väl när skickade jag filen till dig? Det måste ju vara några veckor sedan. Ja, några veckor sedan jag har haft filen där. Och Julian och Daniel är färdigklippta. Julians podd handlar om vad heter han? Han som producerade och gjorde... Michael James Jackson. Ja, just det. Michael James Jackson. Ja, och det är intressant. Och han har ju själv gjort klippningar med alla grejer så jag behöver inte göra någonting på den. Ja. Så att den också. Det är ju jättebra. Nej, den är inte på svenska. Den är på engelska. Den är svenska i några sekunder. Sen går han över till engelska. Daniel, han gör en rolig podd där han presenterar sig själv. Och pratar om sig själv så att folk ska veta vem man är och hur beroende han är utav någonting han försöker släppa. Och man skulle ju kunna bara byta ordet kiss mot amfetamin så skulle det vara samma sak. Det skulle bli nästan samma sak. Ja, för att jag kunde inte lämna det. Det fanns i mig och han pratar där. Och den var riktigt, men den är väldigt, jag kunde konstatera, väldigt traditionell sommarpodd. Ja. Och sen har vi Roger och jag har redan listat ut att han kommer att prata om Dynasty.
För det var så mycket Dynasty-demos där som låg i den här filen. Så att det är någonting han ska harva och prata om där. Sitt favoritalbum eller då vad måste det det är. vara så att det är någonting annat än de här poddarna som vi gör där Roger är med som vår. Ja, det här är han sitter själv helt och hållet. Han har inte något stöd utav oss. Så du är inte med och jag är inte med. Nej, vi är inte där och frågasätter Roger eller någonting. Så han kan babbla vad han själv vill för dumheter. Det var en väldigt märklig känsla att sitta och prata med sig själv. Han saknade oss. Han saknade oss. Men, det är bra. Men det är alltså, det betyder att så gör vi inga poddar på jättelänge. Jo, vi ska göra poddar fram till dess. Ja. Till dess är det rätt så mycket. Och jag har lite idéer som vi ska sätta igång och göra med. Så att, jag har varit lite inspirerad av Kiss FAQ här. De gjorde någon podd. Kiss sommarlåtar. Nej. Och det var min reaktion. Kiss var väl inga jävla sommarhits man sätter på. Nu ska vi få sommarfeeling. Nu sätter vi... Nej, jag tänkte nu Gustav han ut och seglar och har för sig. Och så hade han vet i julen gjort en AI-bild på någon badstrand med någon bandspelare. Och det bara lyste AI överallt. Så att men det kan ni gå in och lyssna på Kiss FAQ. Kiss sommar. Deras sätt att se på sommarplågor. Om man ska göra en sommarplågegrej med Kiss. Fast i Sverige så är den stora sommarlåten, det är ju fortfarande den som handlar om bangolf från 2012. Den har blivit spelad nu i mer än 500 000. Vilken jävla låt. Om bangolf? Ja. Vilken låt? Vad är det? Det var en podd med Anders Johansson och Måns Nilsson. De tyckte att den här låten, den var för bra för att bara ha spelats inför ett bangolf-SM 2012. Så de började spela den och såg till att andra också spelade den. Så den har gått ifrån att vara i stort sett helt okänd till att det finns jättemycket covers på den här. Och det är SM i bangolf 2012. Och det är en fantastisk liten låt. Har ni missat det, grabbar? Ja, jag tror du behöver semester. Men... Oj, jag tror det. Det är en riktig sång. Nej, kom inte med den när vi ska åka upp till Dalhalla. Jävla barngolf. Se till att han får inte röra sig. Natten måste vara stenhård. Här är det jag som bestämmer. Ja, vi får väl stanna till och hämta när det gäller gosedjur på vägen igen. Jaha, är det gosedjurstämpel? Fy fan. Jävla något. Nej, det gick ju bra. Det gick ju bra sist. Att det var efter vägen. Det var ju bara en avstickare. Det var ingen fara. Det var hon själv som såg jävla GPS. Och sånt där. Medan vi sa ingenting. Vi var rädda där bak allihop. Ja. När vi är bak i bil. Det är ju bara en månad kvar. Alltså. Ja, det är en månad kvar. Så att det kanske måste göras en liten pratstund om Gene Simmons här. Vad vi har för förväntningar. Inför Gene Simmons. Ja, men det skulle vi kunna fixa. Det tycker jag att man ska göra. Då kanske vi ska bjuda in lite fler som sitter och babblar där. Och vi kanske bjuder in Daniel också om han har tid att babbla vad han har förväntningar på Gene Simmons. Han har alltid så här konstiga gitarranalyser på alltihop. Men ska han till Dalhall också? Nej, han ska till Götet. Okej. Ja. Men han var lite sugen på Dalhall när han hörde att Christer hade biljetter. Lite så här. Vi får se det började klia. Det blir ju så. Nej, men alltså det tycker jag vi ska försöka klämma ihop en sån grej i alla fall. Ja, det behöver inte vara jättelångt här. Nej, och där blir det bara blaha från huvudet. Ja. Ingen manus, det bara kommer. Det som kommer. Ja, och då håller Bernt borta bangolfen helt och hållet. Ja, nu måste jag väl leta upp den här jävla låten för det. Nej, det behöver du inte. Du behöver inte leta upp. Det kommer gå i slutet på den här podden. Så det kommer inte göra. Bernt rekommenderar bara såna här konstiga grejer. Det var inte en jävla Sean Banan med Kikki Danielsson-film och fan. Alltså. Det är riktigt här. Det säger ju allt om Bernt. Du kan ju tänka hur hans skivsamling ser ut. Han har haft Discodack hemma. Det har jag hemma också. Ja, då stängde vi ner podden här nu så att nu är det bra. Ja, det är så bra.